God dagens på er allihopa. Jag är i Stockholm. Woohoo! Om ni hör något jobbigt, irriterande ljud i bakgrunden så är det min jättejobbiga syster. Och min mamma som spelar ett spel och vägrar stänga av ljudet. Som vanligt då, i alla fall. Och här ska jag hitta på massa roligt. Idag så har jag inte gjort så mycket. Eller jag har fixat mig och ätit frukost klockan 11:30. Men i alla fall. Sen ska jag åka in till T-centralen, Plattan och träffa min kompis Febe. Och det är första gången så det ska bli jättekul. Och så ska vi gå runt lite inne i Kulturhuset. Jag har aldrig varit där inne. Och så ska vi kanske ta en fika och lite sånt där. Imorgon så är det lördag och då ska jag hålla er display. Jag ska till displaykontoret. Okej, vad var det där? Ja, jag ska till displaykontoret och så ska jag träffa lite splaypartners och de ska typ filma där lite. Parta loss ska. Nej, men det ska bli jättekul. Jag tänkte försöka filma. Men om jag inte filmar så kommer jag inte fota i alla fall. Vi får se lite. Så nu vet ni hur det ligger till i mitt liv. Det här var en liten vlogg som jag krafsade ihop eller någonting. Säg någonting roligt. Hej. Jag visste det. Okej, säg någonting roligt. Carbonara. TV, det är alltid kul med TV-apparater eller vad heter det? Ja, här är min halvuppätna frukost. Det är en macka kvar, här är 1,5 macka kvar. Hej! Nu är jag tillbaka från Stockholm och Romme. Jag har ju nyss haft sportlov och från söndag till torsdag så har jag varit i en skidort som heter Romme uppe i Borlänge, Dalarna då. Och det var verkligen jättekul, det var jättefint och jättekul och jättekul. Och sen på torsdag eftermiddag klockan 3 om ni letade så bar jag av till Stockholm. Och det var så himla kul för först så hängde vi lite i Stockholm och på fredagen och så. Och sen på lördagen, vet ni vart jag var då? Vet ni vart jag var på lördagen? Alltså det är typ helt sjukt. Alltså jag var på Splaykontoret. Alltså fattar ni? Nej, ni fattar inte. Alltså det hela började med att jag träffade min kompis Isak som bor då i Stockholm. Och det var vi två som skulle tillsammans till Splaykontoret. Och då gick vi upp där för trappan, skitnervösa, alltså min mage gjorde ont, alltså mina ben skakade, jag andades som en flodhäst bara. När jag kom dit så smsade det Fredrik som då är, jag vet inte, han jobbar på Splay i alla fall. Han jobbar på Splay helt enkelt. Och han är verkligen världens underbaraste person. Alltså han är så trevlig och så gullig. Alltså det är helt alltså. Vi stod där ute och bara, det står att hissen åker ner. Och sen så öppnades dörrarna och där var han. Kom han gåendes mot oss bara. Där och vi bara, oh my god. Han öppnade och välkomnade oss och vi sa lite vad vi hette och lite sådär. Och sen så tog vi hissen upp. Och i hissen så blev jag så nervös att jag bara, alltså jag tycker inte heller så mycket om att åka hiss. Så jag var extra nervös över det också. Så det blev så här bara, oh my gud, tänk jag var svimmar. Och när vi kom ut, jag var så nervös. Så vi var tvungna att stå kvar där en stund och bara andas. Och så helt oförberedd så kommer Maria då, Marell Pett, skuttandes typ. Hon skulle typ tydligen göra någonting. Och jag bara stirrar på henne och hon stirrar på mig. Och sen går vi in i de dörrarna och vid ett bord så sitter tusentals YouTubers. Nej, inte tusentals, det var typ 10 pers. Men det satt massa YouTubers. Och alltså, jag tycker verkligen att alla var bra där. Alltså alla av dem tittade jag på. Och det var helt sjukt. Jag bara stod där och vad skulle vi göra? Och alla kollade på oss och... Så coolt, kolla. Alltså det är ju typ...
tror han har sprungit sen, tror jag. Det kom en liten grej i vägen medan jag höll på att prata, så jag var tvungen att gå och sen glömde jag bort det. Så jag hann inte avsluta videon. Men det var i alla fall det jag ville säga, att det har varit så kul. Jag är verkligen jättetacksam att jag har fått göra detta. Så ja, det var väl vad nära jag är. Det var det jag ville säga i dagens video. Så hoppas ni gillar den och tryck tummen upp. Kommentera. Där nere. Fattar ni? Gilla, kommentera och prenumerera vad ni än gör det någonstans. Så hörs vi om en vecka ungefär. Hej då!